Hallå, hallå. Om man kör med lite mildare röstförvrängning så låter jag också som Hagmannen. I vilket fall som helst så gäller det just nu att spela in ett ljudklipp som är två minuter långt och 5 sekunder. Jag spelar in en video för jag har långtråkigt och jag har glömt bort hur videoredigeringsprogrammet fungerar så jag måste helt enkelt repetera. Men vi kan väl säga att jag heter Göta Nord och vill vara anonym, som jag, det har jag redan sagt en gång, och då skickar jag det till Peter. Det händer inte mycket. Imorgon är det viktigt, för då ska jag komma ihåg och gratulera lillbrorsan, för han fyller 41 år. Annars så består min vardag i stort sett av det som jag visar upp i videon. Lite projekt har jag väl, men inte så mycket. Risingsbo är det största projektet. Och syns det att jag bara druckit 1,5 öl, men jag har ändå sån här alkoholistrådan i ansiktet. Jag tyckte jag fick det på videon. Jag minns inte hur det såg ut redan, men jag tyckte jag hade det. Ja, vad ska jag säga? Vad ska jag säga? Revolutionen har inte kommit till Ersboda än. Eller så pågår den för fullt och jag märker ingenting, för jag sitter hemma och dricker folköl. Jag hoppas att jag vaknar tidigt imorgon. Då ska jag åka till Circle K och äta pannkaka. Och Circle K, för gamla häckar som oss, så kan det vara bra att veta att det var Statoil förut. Men vad ska jag hitta på? Vad ska jag hitta på? Jag har så dålig svada. Eller jag har så dålig fantasi. Det händer så lite i min tillvaro så jag har som ingenting att berätta. Vad var det för mat idag på öppen gemenskap? Det var stekt korv och grönsakspytt och blomkålsgratäng i ädrosås. De körde väl lite på vad de hade fått in från Willys. De tar hand om såna här överskottsvaror som ska slängas. Så ibland kan man få ta, en gång fick jag med mig 1 kilo kyckling. Som går ut i september i år. Det var ju bara att släpa hem. Jag hade gärna tagit mer om jag hade fått. Jag har sej i frysen ganska mycket. Och så ska jag snart göra grönsaksoppa. Jag kommer fram till att jag behöver bara äta soppa och ostmackor egentligen. Grönsaksoppa och ostmackor, det är det enda jag behöver. För jag rör mig så lite fysiskt. Så jag behöver bara vitaminer egentligen. Och lite kolhydrater och minimala mängder fett och protein. Men nu, jag ska prata en stund till, för jag tror jag är uppe i 205 nu, men jag ska babbla på lite grann. Sticker Up, de gör bra klistermärken, men eller inte bra, men jo, de är bra faktiskt. De sitter där man sätter dem. Men ibland kan det vara svårt att få loss om man har köpt någon billig modell, men det var ganska lätt att köpa mot faktura. Och jag får inte köpa via faktura. Hade de gjort en kreditupplysning så hade jag inte fått köpa, men de lät mig köpa ändå, fast jag köpte bara för 200 spänn. Men nu ska jag ge mig. Ha det bra.